63 är det, torsdag. Härlig form, Stefan. Vad har du? Jag har tappat 62, eller hur? 66. Han är fyra bakom, han är och tafsar i bakhaserna. Trots allt är vi lika poäng den här veckan. Just det, det känns inte så. Nej, det känns inte. Okay, hur ser du nu, Romagen, när det gäller med Björne? Han är ju en rätt bra bit bakom dig. Björne är släppt nu. Jag är borta hur tänker man då? Kopplar du bort han helt? Går du bara på Stefan liksom, när det gäller att... måste jag göra det. Ja. Jag tror inte att det är då han är lite som bäst. Det känns som att ändå till slut kommer du ha ett finger med i det här om vem som vinner ändå, Björn. Ja, det kan jag ändå förstå. Det. Jag är i alla fall en bricka i spelet. Ja. Du har en hand. Jag har en bricka med i spelet. Ja. Är du nervös, Stefan? Lite småstressad bara. Okej. Okay. Vi kör nu. Vi kör. 58 har du. Du är fyra efter Stefan, åtta efter Mange. Ja. 1, 2, 3. Där klipper jag. Bra. Vänta, vänta. Dansa lite igen. Samma som igår. Ja. Jogga på stället. Men det är fan inte klokt. Du är sämre än... Ja, det var viktigt poängen i alla fall. Du har lika mycket touch som Anders Eklund. Du bara knäcker. Bra, Stefan. 63. Ja. 59, Björn. 67. Snyggt. Ja, jag ciao.